we're all here as well. This is insane. Yeah. Team coordination. Go over here. Oh! I hook! Oh, he lied. Taunt him or no kid. Perfect. Oh, me! Okay, we go this, or...? We only stay here. Yohana! Let me kill. Oh, no. Oh, for that! Get there! Yeah. Slow him. Stun him. Stop him! Stop this man! I can't! Go! No surrender! Oh, shit. Oh... I think this looks... Ah! I'm alive! Right? Yes. But we forgot to capture him, so... I will... Ah! He saw me! Okay, I mean, I didn't even want to live. You. Oh, even more! More. Everyone go away so I can get... Yeah, give me. Give you. Me. 12 per each. Can I have the last hits? Hello? Sink. Make Martin die. Yes. Yes. Die. I'm gonna get 2 hours. Come on. Come on. No. We can still do it. Yeah. Come here. Chase him down. Dang! Oh, we almost died! Yeah, it's done. No, let him live! No, kill him! Oh, yeah! I got him. I missed him. Oh. It's good. Liar! Hi! Oh! You dancing. Oh! He did it! Hit him, fuck's sake! Astro Blade! Oh, Astro Blade! Oh, careful! Oh, our pimp is dead! And soon I have... Oh! Oh no! Not me! Oh! The med ship! A Krokar! I'm not dead yet! Hello? Oh, God! Oh, the Krok! They will never die! Hit him! Fun or you? Me. Try hard. Not me! I'm too young to die. Anyone low? Anyone I can kill? Oh, low kill. Ah. Oh, there's the Devo! Hello! Yes. Yes, we turned the game around now. Yeah, but we still got the CC. Oh! Change time? We turn so we can CC on our turns. We kill the dog. He was not allowed to win. Can we have our fifth player back? I'm pushing for your gold. Was Mammoth in play? There's a cap. Why is Zephyr only level 7? Kill them. Came to die. I'm flanking, guys. Huh? We're playing? Yeah. Oh, hello? Oh! Poor man. Men vart är fienden? Tänk om de har bott. Jag får ett liv. Bra, tack. Fan, vi bara slog ihjäl. Du! You crazy. En till. Wait. Jag måste sätta dem. Jag måste... A-klicka jättefort. Oj! 3 traps. Next day. Oh, han är ju... Nej, men vad fan!
Run. Shift. Push out. Sorry, I'm classic. Vadå du? Åh! Nej! Kom med Astro Blade. Åh! Åh! Astro Blade. Åh jävlar! Du kan döda Krypsen. Gör det. Med Sirens. Det var inte så bra Sirens. Oh my god! Holy shit! Mera! Ta hand, jag späckar stats jag får. Ta hand! Oh my god! Det är statspäck! Ta den! Nej. Nej! Vi ska ta den. Kom. What the fuck? Nej, jag är level 7. Hur? Men hallå. Okay. Au. Jag fick dem inte ens. Au. Vad gör du? Jag sätter ut den. Nej. Nu var det bara över. För din skull. Va? Den aktiverade. Ja, Astro Blade. Jaha. Kom. Come back here. Fiskar, men fisken är bara död. Nej. Oh ja. Jävla stundar mig. Aaaaah! Vad ska jag göra? Vad gör du? Åh, det är en variant, det var jag. Nej, jag hade Astro, men jag klickade inte på Astro. Fan dum i mig. Jag gör Wolfs. Mau! Mau! Vad fan gör han? Vem kuppade vi? Vi tar han. Vad bra att han har bort den första sidan. Nu kan jag säga buff. Bam! Okej. Alla ser ju bra. Oh my god. Du är här. Sätta upp det här. Regeneration serial kill smackdown. Double tap. Jag säger när jag ska få döda. Okej. Du är bara död och gör inte. Jag ska dö! Jävla fitt du ska! Bräng och skall dig nu! Han är också bara... Bam! Kom, dö! Vad fan?
ska det mina barn som finns för den? Aj, nej, nej, nej! Oh. Hur gör vi nu då? Oj, oj, oj! Hjälper mig ut då! Aj. Kan du hjälpa mig då? Det är flintultar! Nej då, det är lugnt. Damn. Poor drunken. Shit. Shit game. Han är så ledsen. Han är inte sur utan han är